Det jag gillar med att köra elbil är tystnaden. Jag heter Linnea. Jag är 20 år gammal. Jag valde att bli lastbilschaufför för att det är så skönt att kunna sitta för sig själv och poppa lite musik och bara liksom njuta. I Umeå så har vi en virkesterminal där vi tar emot tåg som kommer med virke från inlandet och det lastar vi sen över på lastbilar som vi kör ut till Obbola pappersbruk som ligger ute i Holmsund då, här utanför Umeå. Vi har ju den här bilen i samarbete med Scania. Vi har väldigt bra backning från Scanias håll och alla är väldigt engagerade till att det ska fungera. Bara den här bilen som vi har haft nu, den har minskat utsläppen med 55 ton koldioxid per år hittills. Så att, det är jättebra. När jag börjar på morgonen så hämtar jag bilen i Obbola där den står på laddning under natten. Och så kör jag hit till Imonäs. Kranen lastar, jag spänner fast lasten, ser till så att det är spänt, tar bort pinnar och sånt som kan vara lös. Jag vet inte om det är så mycket med just elbilarna jag skulle vilja förbättra, utan det är väl laddinfrastrukturen liksom, att det måste finnas mer laddare och att det går lite snabbare kanske. Jag skulle nog vilja säga till dem som inte har kört elbil att de borde pröva det. Arbetsmiljön är så otrolig.